Hej och välkommen till mitt kök. Idag ska vi göra en lax, Asian style. Först ska vi börja med ett gäng snittar, 4 stycken med lite god marmelad på. Men nog ordat om det, så häng med. Ja, här som vanligt tar vi arbetsstationen. Här kommer vi att göra ordning på allting. Här har vi marmeladen. Kalle, kom och filma. Det är från, vad är det från Kalle? Den gamla fabrik. Tror jag, deras nya serie. Ser vi. Kusbär, fläderblom, Williamspäron och ingefära, fikon och färska fikon. Ser vi färska de här, det får vi se. Körsbär och stjärnanis. Då ska vi börja med förrätten. En enkel men ganska så elegant. Okej, det blir snittar. Jag har gjort förut, jag vet. Och vi har en ost, vi har en, vad är det kallat, en allrums långlagrad herrgårdsost. Ja, vi börjar väl då. Kanske jag tar fram någonting. Precis, man vill ju ha en ost med lite smak så att den inte helt försvinner när man får på marmeladen heller. Nej, helt rätt. Sitter vi ett litet fat. Fat och fat. Så kör vi som vanligt. Sådär ja. Allt är det fint. Det är okej. Så. Kanske har fel kniv till det här. Prova, sen blir det så mycket bättre. Men du, nu har vi glömt en grej. Vi måste ju ha lite dryck till det hela. Och vi har ju, ja just det. Vi har valt en Barefoot White Zinfandel från Kalifornien. Och ja, den hoppas vi ska passa. Ja, precis. En rosé. Vad sa du? Ja, en rosé. Nu ser jag, vi ska ju då köra lite stekigare förrätt och en laxfisk. Det borde ju passa ganska bra. Vi får väl se, men vi häller upp och provar. Ja. Ja, då har vi alltså hällt upp lite vin. Vi har provsmakat och bytt till en brödkniv, Kalle. Nu får vi se då. Ja, inte för att skärbrädan var mer still, men det kändes lite lättare faktiskt. Och skära. 4. Ska vi göra... Nej, vi gör 4 snittar av varje marmeladsort helt enkelt va? Ja, det blir bra. Tyckte du det? Då där, kämpar vi på här. Himla kämpigt. Viktigt att hålla rent omkring sig när man dräller, i alla fall som jag gör. Så. Så på med lite smör. Vi har valt Brigott extra saltat och det... Ja, jag tycker det. Det ska smaka lite. Och som sagt, ser ni? Jag har på en hel del. För smakens skull. Så jag har delat upp dem. I 3 kanter. Och nu ska vi på med osten. Den här gången tänkte jag, förra gången var det lite för tjocka skivor och lite mycket smak. Som att det, är ganska, det ska vara smakrik den här, så vi laddar väl på med lite. Kan det vara en halv centimeter här? Vi säger det i alla fall. Vi får väl se. Och sen gör vi se så här. 4 kanter. Och 3 kanter. Enkelt. Klarar jag så klarar alla att ta det. Men knappt så jag klarar av det. Och sen så... Matar ni på så här. Marmeladen, kusbär och fläderblom. Så har jag lagt märke till att här står det faktiskt perfekt till ost, vilket jag hade missat innan. Men ibland har man tur. Vi ser. Jag gör så här, jag tar en bit helt enkelt och sen så försöker jag på och bara klicka den här. Okej. Ett helt krusbär med där. Jag fick med ett helt krusbär. Det här verkar se riktigt bra ut, måste jag få lov att säga. Vi fortsätter här med Williamspäron och ingefära. Också en spännande kombination va? Ja. Fortsätter vi här då. Lite. Försöka få det hänga ihop på något sätt. Men vi... Det här var det inte direkt några... Det var lite enklare att hantera. Ja, precis. Men de första som har fått till smaken är riktigt ordentligt. Alltså,
det inte bara står en smak så känner man ingenting utan det smakar verkligen någonting. Det blir lite skönt. Ja, det är ju så man vill att det ska vara. Absolut. Och vi fortsätter med här med fikon av färska fikon. Det känns ju skönt att de har gjort fikonen av färska fikon så inte de har gjort av gamla fikon. Helt enkelt. Vi fortsätter med körsbär och stjärnanis. Sista här. Sådär ja. För... Det var lite mer körsbär i så att säga. Mm. Men fördelen med smaken är att man behöver nog inte ha på så mycket för att få det att smaka riktigt bra tror jag. Då har vi kommit fram till huvudrätten och det kommer bli en lax Asian style, asiatiskt. Det tar vi, har vi hämtat receptet från den här boken. Äntligen helg, lite vassare och mycket godare. Och förhoppningsvis så kommer även jag och Kalle få det lite vassare och mycket, mycket godare. Så att, kör vi. Som ni ser så har vi förberett lite. Tycker att det är lite onödigt att visa när vi öppnar förpackningar och bara lägger upp. Det borde ju alla klara, tycker jag. Självklart tar jag med boken här som lite hjälpreda. Inga fel. Börjar med salta och peppra laxen. Och då har vi falksalt, flingsalt naturell. Ska man, är det rikligt man ska börja eller ska man sådär eller efter smak? Lite lagom. Grovmalen svartpeppar. Så. Möjligtvis va? Det här tycker jag ser lite bra ut. Mm. Okej, när det är klart så ska jag göra ordning på en glaze. Som jag ska fördela en halv deciliter över laxen. Börja med sweet chili såsen. Nu kör jag faktiskt efter mått, vi har inte gjort det, men det kommer säkert bli lite onödigt. Mycket av allt möjligt som vanligt egentligen. Det stod 2 deciliter som jag såg, så var det där just 2 deciliter. Vi ska fortsätta med 2 deciliter teriyaki sås och jag använder samma decilitermått för vi ska ändå blanda det. Ja precis, allt ska ju samma skål så det kan inte spela någon. Nej, precis. En rör chili utkärnad. Det här är inte riktigt hemma på Kalle, så vi får det väl... Precis, kraften och sen klyv den längs mitten. Dela den 2 på längden. Men inte rogjort riktigt, men man gör kött. Så, och sen så antar jag att man... Ja, sen tar man ur kärnorna och den här vita strängen. Okej, och dela på den gjorde jag. En röd chili utkärnad, jag antar att den ska hackas. Ja, jag skulle nog hacka ner den. Precis. Kör vi på det. Om man plockar ur kärnorna och det här vita för att det ska bli lite mindre starkt. Man får chilismaken men inte all peppa. Nej, precis. Men gillar man starkt kan man väl ja, hålla kvar. Ja, då kan man självklart ha kvar. Skål så här. Farligt ut. Nej, det skål. Ser gott ut. Ser gott ut. Sen ska vi ha en pressad vitlöksklyfta. Den här. Och då kör vi. Okej, får man hjälpa till lite grann här då tydligen. Ta kniven eller något. Det kan man också roa sig med faktiskt. Det är en bra, bra förslag. Så. Och så har vi kommit fram till en koriander. Det koriander, det är busken där till höger. Ja, eller vänster. Ja. Hur mycket ska man ha då? Ja, stor mot. Det är stor mot. En deciliter. Nu kör vi på en stor till då. Okej, då har vi kommit fram till ingefära. Och det var väl, vad är det för någonting? Ingefära, det är... Den konstiga grejen som ser ut som en missbildad potatis. Ja. Ja. Så man skalar den där och antingen använder man en potatisskalare eller en kniv. Ah. Räcker det lite? Ja.
Vi ska ha 30. Det var det 30 gram och den var 60 innan du började skala. Så. Ja, så är det. Okej. Hur som, då har vi skalat ingefäran. Och 30 gram, då kan man väl säga att det är sådär. Så tar jag den biten. Ja, det tänker jag. Och så ska jag göra vad? Ska jag hacka den? Ja, nu fick vi ingen instruktion på det, men jag skulle säga hacka den. Det tycker jag med, för men ska vi slänga i hela biten? Det låter ju väldigt... Nej, det känns väldigt mysko. Sådär då. Ja. Då... Tycker jag att vi... Ja, nu har vi ungefär helt enkelt. Ja. Jag vet inte om det har varit 30 gram, det ser bra ut. Ta en lime här. Yes. Jag delar den helt enkelt. Så. Klämmer du saften, va? Yes, det tycker jag. Ska jag använda, jag tycker så här, bägge halvorna. Ja, det, är, det står ju en lime så att... Limeskal då, ska jag ta... Antingen kan man ju använda, vad heter det här? Ett rivjärn kan du använda till exempel. Jag måste ha det där bara lite försiktigt, tror jag. Okej. Ja, det ser jag. Det var lite... Tyckte inte jag tog någonting, men vi kör väl... Så. Sådär. Ja, du är lime. Så har du torkade kaffirlimeblad. Och nu står det en tesked. Fixar vi väl en tesked? Tesked. Jag tycker så här att man kör... Oj. Ah, man kör lite rågat, va? Ja. Och så gör jag runt en liten stund med gaffeln här. Mm. Det är ingenting som behöver stå och dras ihop egentligen. Nej, egentligen inte. Nej. Så mäckar vi en halv. Eller lite mer. Sen häller jag bara ut den och sen fördelar jag den över. Det tycker jag. Så får jag försöka vara lite snabb. Vilket jag inte är. Sen tycker jag väl det här med... Mängden, det hänger lite på hur stor laxen är. Självklart. Det kan ju inte vara så att, ja, att den halvdes lite oavsett storlek. Nej, men det, vad menar det man sagt. Den som står i receptet är ju ett kilo. Då har vi haft på glazen. Då ska vi skinna den i ugnen. Och hur länge? Har du koll på det, Kalle? Ja, ugnen står ju på 100 grader. Och så ska ja, just det, tills det blir 45 grader. Tills det blir 45 grader. I mitten är det här någonstans. Det ser bra ut i det. Ja, det ser bra ut i det. Sen gör vi väl så här bara, eller? Ja, så. Så kan vi göra någonting under tiden. Då har vi förberett lite grann här. Det här är broccoli. Den ska kokas tills den blir mjuk. Lite ris som vi ser, en väl tilltagen klick smör. Hur som så ska vi ta och rosta. Står det väl någonstans? Ja, precis. Sesamfrön. Och det gör man i en stekpanna utan stekfett. Hur mycket? Ja, ja min matskedar. Matskedar? Ja, säga. Du kan höfta det. Ja, höfta det. Två matskedar. Ja. Som ni märker så gick det väl vansinnigt fort, kan vi säga så? Väldigt fort i alla fall. Väldigt fort. Hur på om man... Om man har en bra spis så kan man kalla det vansinnigt fort. Men det räcker väl så här. Jag tycker jag. Och det är till... Det är ju till garneringen. Ja, precis. Så den ställer vi lite här bakom då. Okej, då har vi kommit fram till det kritiska momentet. När vi fortfarande inte har köpt några... Grytvantar, vad kallas det? Grytvantar. Grillprylar. Så kör vi hett, ett, två, och så kör vi, inte kallt, nej men inte vantar. Nu kör lite fel också. I alla fall, det har kommit upp till 45 grader. Långar vi fram den här lite. 45 grader ser ni här på. Glasera med en halv deciliter till. Men vi gör så här. Som det var lite större än ett kilo. Så gör vi så här. Det där ser fint. Nu tycker jag vi tar och har på lite garnering. Mm. Ska på med limeskivor. Tunna. Det är bra sådär kanske. Det kan vara bra. Röd chili. Tunt.
skiva. Det är bara strössla över typ, ja, eller? Det är både för smak och färg kan man väl tro, eller hur? För att det här är ju... Ja, det blir ju både smak och sen är det ju så enkelt. Ja, så vi rostade sesamfrön, det har vi här. Det är också bara strössla över med. Strössla över så mycket som du tycker passar. Det är sånt man kan ha med på bordet också sen. Och... om jag vill ha mer, ja, precis. Om man vill ha mer. Sen har vi lite flingsalt. Rikligt tyckte de väl. Ja. Här tycker jag rikligt, men jag vet inte. Vad tycker du, Kalle? Ja, det tycker jag ser rikligt ut. Sen har vi det här med koriander, va? Ja. Och det var den här grönsaken. Det där är mer för look än smak. Ja, precis. Men då har vi en massa torra kvistar kvar nästan, kan vi säga. Den får... så, va? Ja. Och, ja, då är vi klara. Då kör vi, ja, då är vi dags att smaka av. Fantastiskt gott, trots det. Men man hade kanske lite starkare förväntningar på själva såsen. Ja, jag tittar med in i kameran, alla två. Ja. Och vi kommer fortsätta att smaka av. Kamerateamet kommer få sin del av det här också. Vi får se vad kamerateamet tycker, för det har vi beslut. Men vi säger väl CSN.